late night disco with the boys. Dooby dooby doo, where are you? Jonathan! We got some work to do now. Can we copy a strike? Scooby. Play this video? Scooby dooby doo, where are you? My God! We need some help from you now. Come on, Scooby Doo. I see you. Pretending you got a sliver. Til lige på noget sådan der. Sådan! Johan drikker. Bis. Åh, man. Super. Vad gör du? Pissar. I mörkret. Åh, oh, fy fan. Håller helt med Simon. Molar is here. Ey, ey, ey. Pissa på mig, Mattias. Det är sexigt med finska matto. Det är cream soda. Satan. Om och Tony. Han pissar där han vill. Oj, satan. Jag känns rätt så dålig. Oj, satan. Pissa på mig. Like right now? Let's go. Är som förr. I'm gonna copy strike this guy. Det känns rätt så dåligt. Satan! Problem med svenskarna. De våldtog mig. Satan Niklas, har du ringt till Umeå? Satan! Bete sig! I love you because I'm homo. Hey, som förr. Nicke, vad gör du? Bete sig kan! Hey, kidnapping Simon. Som en gång måste man pissa på mig. Det känns rätt så. Är det så att man kan säga namnet av en person som är Matto? Molar is here. My God! Pissar. Let's go! Satan! Mario. Satan! Om jag går måste man pissa på mig.